Hej och välkomna till Minecraft Cubecraft. Och idag ska inte vi göra någonting utav det vanliga. För i dagens video, hörni, ska vi nämligen köra lite Block Wars. Så för er som inte vet vad Block Wars är, så är det alltså att det är typ som det är Capture the Flag. Alltså att man ska ta varannas flagga och ta den till sin egen. Det är typ som Egg Wars eller Bed Wars, bara att man inte bygger in sängen och så. Om man inte behöver köpa saker. Och sen ser jag ett nytt texture pack. Om ni ser liksom, det är sand, det här är sand och det är ju ganska. Och där i solen är också mycket mer rundare. Den är rund och den är ljus. Let's go! Så det här blir jättekul. Så nice och sen. Och sen så. Yay, let's go! Och den är bra hanterade. Det är ju bra. Jag känner man behöver ta flaggan 3 gånger för att ha vunnit. Så det ska vi ha. Oh nej. Let's go! Jag tog den medan jag stod och pe- jag är helt färdig. Jag kan på riktigt inte gå. Och så om ni sett min video så har jag tagit bort mitt gips. Så det är mycket lättare att köra nu. Det kan jag. Spring! Och. Nej, just det. Yes. Nice. Bra. Nu. Och. Yes. Akubario. Jag gillar det faktiskt. Mitt texture pack ganska mycket. Jag tycker det är väldigt fint faktiskt. Nåsen har pinoje. Big Bow Barbie. Så. Nej, jag trodde det där var en void grej, så jag försökte typ hoppa över i allting. Come on, brash. Ja. Okej, nu tar vi den flaggan. Och spring! Spring! De dog, då kan vi springa ännu mer och enligt mina taktiker. Nice, okej. Okay. Om jag vinner den här rundan kommer vi alltså ha vunnit alla runder. Och det skulle vara ganska så nice ändå. Oj, jag har ju värsta jump boosten nu också. Jag trodde att hon var typ där och hoppade över typ. Gud som det är. Hon verkar vara död, för hon är inte här. Okej, oj. Okidoki. Yay, jag vann igen! Okej, hörni, det här har gått så snabbt. 8 minuter har vunnit 2 runder. Det här måste vi göra om. Så, let's go. Oj, jag är ju värsta jubel. Och just då, har ni sett min nya skin? Va? Nej. Jag trodde jag hade vunnit. Nej. Absolut inte. Nej, det hade jag inte. Jag visste verkligen det. Nej, men okej, jag visste inte det. Jag hade tydligen inte vunnit. Men. Jag trodde det. Aj! Jag trodde, nej mamsen! Yes.
Okej, bra, men egentligen jag tror det här var okej, speed, och det här är okej, så att man hugger snabbare, antar jag. Tjenare. Så, och nu vill jag bara. Det här borde jag inte göra. Du vet, det är bara jättedåligt. Jag borde gå på direkten. Nu gjorde jag det ändå, bara för att hon skulle dö. Då skulle det vara mindre chans att jag skulle... Att hon skulle hinna ta mig och så. Så, ja. Så. Men hörni, nu kör vi sista. Shit. Okej, bra. Yes, nice. Gud, vet du vad jag trodde där? Att han byggde sig där. Om ni förstår, guys. Du ju förstår. Okej, nice. När jag kommer upp det där riktigt. Nej, jag tänkte att jag skulle hoppa ner på honom. Och det gick ju bra. Nej, man ska göra det ingen borde vilja. Vart är där uppe igen? Nej, men snälla. Gud, vad jobbigt. När han hoppar, då slår man till liksom. Jag slår han nu. Vänta, vad händer där? Såg den sprängde upp hela min. Okej, du får ett poäng. Jag ger det till dig. Skojade. Ingen här ska få ett poäng. Okej, hörni. Det var det för den här videon, hörni. För jag vet att jag inte kommer vinna, så tjugo! Merry Christmas!